Hej, jag heter Anno. Relationer. Alltid fascinerat mig, alltid lockat mig. Hur är vi i mötet mellan varandra? Hur kommunicerar vi med varandra? Pratar vi om varandra? Skvallrar vi? Aldrig förstått. Jag har alltid fascinerats. Relationer jag skriver om handlar om en relation i högstadiet som har betytt otroligt mycket för mig. Som har lärt mig otroligt mycket om mig själv. Har lärt mig om människor, skvaller, skitsnack, hur vi tar avstånd eller inte. Där fascinerades jag av det som skrämde. Det fanns en liksom, kärlek. För det jag är rädd för. Samtidigt så fanns det en nyfikenhet och en vilja att förstå. Så jag gav mig in i en relation som jag idag känner en enorm tacksamhet för. Och den för jag fram via Aridons förlag. Handlar om hatkärlek. Handlar om mig. Det handlar om människor som möter människor.